Nu är vi fredag, försöker känna någon form av värdighet i kroppen. Vi har varit i butiken och hittat en påse chips. Ja. Estrella har då släppt gräddfylld koriander och chili. 29,95 på ICA Maxi. Det här är någon sån här begränsad upplaga. Jag tror det är sommarns smak av en lustig anledning. Jag hade nästan förväntat mig surströmming. Men det kanske kommer, det vet man aldrig. Estrella, om ni hör det här, gör den bara. Det där med koriander och sånt där i mat, det går ju liksom i två olika led. Alltså, vissa har svårt för, en del kan det. Jag kan. Det ser ut så in i påsen. Kanske dags att vi plockar ut en liten hög och så tittar vi. Räfflade. Efterlyser fortfarande lite lövtunna och räfflade. En tydlig smak av gräddfil. Men vad tog resten vägen? Jag hade en bild på vitlök för påsen. Finräfflade potatischips med smak av gräddfyll, koriander, vitlök och chili. Jag känner fortfarande bara smaken av gräddfyll. Ja, nu kommer jag. Nu tar jag en till. Koriander har jag inte smakat ännu. Vitlök vet jag inte riktigt, men det står att det ska vara det. Men jag känner smak av chili när man käkat ett par stycken. Alltså, de var inte så dumma ändå, alltså. Tanken på att de hittar på alla konstiga smaker nu för tiden. Och där kommer vi en smak som kommer återkomma. Det vet jag inte om den kommer passa i framtiden, men de byter sortiment väldigt ofta. Skala i betyg då från 1 till 10. 10 är det absolut bästa, 1 är det absolut sämsta. Jag har smakat värre. Och den får nog ha en 6 i betyg. Den funkar. Så ja, vi får väl ta och skölja ner den här chipsen med en liten öl. Så jag vill passa på att önska allihopa en riktigt trevlig helg. Så jag säger tack en gång för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas verkligen att ni gör det idag på ett eller annat vis. Så utbringar vi en skål för det. Så får ni ha det. Tja!